Months go by, I can't remember all the names. And as the snow slides down the carriage pane, take a letter up in flame. Men det tar ju hela dagen. Nej, det är inte fort här. Det verkar inte riktigt så. Kön står ju helt stilla. Det är för det där som gick plötsligt kom tillbaka. Det var en hel gäng. Folk kommer och går som det passar dem. Ta det med ro. Du kommer att gå rad nu. Du vet inte vad kvoten ligger på. Jag hörde tre. Det var inte så illa. På Savelovski är det bara på en. Men där är det ju vits att ge mig. Det är utenpustra. Bara plocka med sig allt uansett. Var kön lika lång igår eller? Ja, nästan. Och du stod här då också? Ja. Länge eller? Nej, inte så väldigt. Var de inte väldigt skrynkliga? De första var fina, men sån ut på eftermiddagen var det mer ymse. De bästa försvinner säkert först idag också, och så får vi de fula. Nej då, jag har sett dem. Alla är likadana. Är det sant? De fula sorteras bort. Sorteras bort, va? Och det ska du få mig att tro. De plikter och sorterar och registrerar det som inte är bra. Nej, skärp dig, va? Plikter. Det här lovar jag att de skor sig på. Vi får se vem som har rätt. Jag gidder i vart fall att gå och krangla om det. Där kommer den där kvinnan. Du ska stå bakom henne. Hon är långa. Ja. Så jag står bakom dig. Tror det. Jag är bakom där. Då står jag bakom dig. Och jag är bak där. Du står bakom mig, ja. Kan jag gå en sväng nu? Såklart. Jag kommer strax tillbaka. Jag ska bara hämta sängkläder. Stänger du? Stänger du sex där? Tror det. Där sticker jag bort lite senare. Såg du om de hade fått in kol? Nej, det var bensinkö men ingen kol. Det är för tidigt att köpa kol, den är inte god ännu. På Leninska har de helt okej nykol. Har de väl inte? Den är bara bladigt. Nykol är otroligt nyttigt. Se på dem, va? Ärligt talat. Hallå, varför släpper du förbi dem? Ska vi stå här hela dagen eller? Har ni sett på maken? De stod här, de gick på den sväng. Vilken fan om du stod här? Vi stod där, sluta skrika. Det gjorde ni inte, jag har stått här sedan i morse. Vi stod här, jag såg dem. De ställer sig bara i kö om morgonen och sen blir de borta halva dagen. Jag tror inte det står, jag hade faktiskt inte sett dem. De stod här. Ja då, de stod här. Klart att de stod där, lugna dig lite. Lugna dig själv. Det är ingenting att bråka om, de ställer sig i kö och sen gick de iväg en steg. Det är inte värre än så. Så sakta hon exploderar. Ser du någonting? Mitt. Hon är rödhårig, jag är trög. Igår var hon precis som Sira. Men är hon verkligen ensam i kassan? Nej, det är så. Jag ser inte något, ja. Kom hit, ska du se. Åja, de är tänd, ja. Och den andra är lite mer ut. Hon den mörkhåriga är snabbare, ja. Du gör så gott du kan, bägge två. Det är bara mycket folk. Det är ju alltid mycket folk. Och de där kommer dessutom att ha evighet på sig att välja. Vi står blick stilla. Ta det med ro, det kommer att gå fort nu. Jag hoppas att vi får tre var åtminstone. Det får vi. Om vi bara hinner fram. Det räcker till oss också. Vet du när det tog slut igår? Nej, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Jag har nog gått då.